Tjena boys och välkomna till Barreboza The Wall. Det är målvakts BE PRO. Jag la ju på Instagram, Snapchat och YouTube för er att ni skulle rösta liksom och säga vad ni tycker om jag ska köra en målvakts BE PRO efter mina målvakts challenges. Och det var väldigt många som ville se det. Så att jag har startat igång en målvakts BE PRO och vi kommer börja i Memorial Cup. Vi spelar i London Knights och vår första match är mot Seattle Thunderbirds. Vi är 66 rated Butterfly målvakt. Jag tycker Butterfly är roligast och lättast att spela. Man är liksom mest flexibel tycker jag. Sen tycker ju alla olika liksom. Så att skulle ni kunna smasha like-knappen och nå kanske 100 likes så hade det varit riktigt nice. Glöm inte att prenumerera om ni är nya till kanalen också boys, så att ni inte missar mer content. Och släng iväg en kommentar vad ni tror vi kommer att bli draftade av, vilket nummer. Så hoppar vi in direkt i matchen boys. Så att det här kommer vara liksom klippa. Det kommer inte spela hela matcherna utan jag kommer klippa. Så att ni inte bara behöver se mig när jag bara står där, utan ni kommer få se highlights och så vidare och så vidare. Så att det är riktigt nice boys. Så hoppar in i matchen mot Seattle Thunderbirds boys. Let's go. Alright boys, då kör vi då vår första match emot Seattle Thunderbirds som sagt. Och vi kommer köra hela matchen nu. Eftersom jag är målvakt så blir det liksom att det höjer chansen att få lite mer räddning och sånt. Så simulerar man så blir det liksom, då kommer man ju släppa in mål där jag kanske hade högt nollan. Ni fattar vad jag menar. Så att vi kommer köra hela matcher. Perioderna är 3 minuter långa. Så att det är väldigt korta perioder. Så att det här kommer bli tufft alltså. Det här kommer bli tufft. Och som sagt, ni kommer få se highlights boys. Så att jag hoppas ni är väldigt taggade. För jag är väldigt taggad boys. Så att kom igen nu London Knights. Nu ska vi vinna Memorial Cup. Alltså, kom igen. Pur med pucken. Tappar den. Aj synd. Alright, här kommer Moilanen. Lägger över den till Volkan. Volkan med pucken. Hittar över till Strand. Strand till Volkan. Barre räddar. Bra första räddning där Barre. The Wall heter vi som sagt. Barreboza The Wall. Och det var en bra räddning. Det var en bra räddning där. Det kunde varit farligt eftersom backen slängde in den i slottet. Så att han kunde lika gärna skjutit mot första stolpen. Och då kunde det bli ett riktigt farligt. Skottet kommer där. Täcks undan. Bra försvarsspel boys. Filip med pucken. Skickar över den till. Och så är det räddning. Returen då. Barre har den fortfarande. Snyggt där. Mycket bra sidoförflyttning där och Barre som kan rädda pucken. Och vi håller fortfarande nollan. Nice. Kom igen nu nummer 80. Lägg in den då. Ja, det är synd. Kom igen nu Militic. Hittar över den till Nilsson. Till Formentonch, eller vad hette han egentligen? Jag vet inte. Men det där är en farlig passning och här kommer Thunderbirds. Med en halv kontring. Thunderbirds spelar upp den till backen. Harsh till Andrushiak. Bra försvarsspelare. Kom igen boys. Få ut pucken bara. Så ja. Fint spel. Bra. Så att det är en tuff match alltså. Det är en jämn match. Kom igen nu. Timnik skjuter. Pucken rullar in i mål. Poja! London Knights sätter dit 1-0. Jag tror det är Militic som får målet. Han slog säkert in den där när den var i luften. Visst är det det. Det är Sam Militic som gör sitt första mål i den här turneringen. Riktigt skönt. London Knights. Jag måste kolla här. Slog. Ja, jag vet inte ens om han var på den här pucken. Men Militic får den i alla fall. Skitsamma. Militic gör 1-0 för London Knights. Kom igen nu boys. Wedman skjuter. Bara räddar. Var är pucken någonstans? Lägger den. Okej, alright. Perioden är slut boys, vi håller nollan. Vår första match i period, eller ja, första perioden om man säger så. Så att, ja det är bra, bra start, Andrushiak, över till Filip, Barre, räddad. Vad är pucken då? Barre har den, alright, blockerad. Det där var lite farligt alltså. Det räckte med att han skulle pokechecka den där så kunde den faktiskt bara rullat in mellan benen. För att jag tror pucken låg helt fri där så att... Ja, det hade vi lite tur alltså, det var konstigt retur vi släppte där. Jag tänkte ta ett lag som hade sämst försvarsspel. Och London Knights var en av dem som hade ganska dåligt försvarsspel. Men alltså än så länge så har jag inte märkt att de har dåligt försvarsspel. Alltså kom igen, här kommer Ottenbergen, skjuter också. Det är farligt. Och så skottet och Barre räddar. Kom igen, vi släpper ut dem bara. Ja, det var ett farligt skott där, Ottenbergen sköt. Andra skottet hade jag koll på, men det där skottet hade jag inte koll på. Utan det var väldigt bra skott där. Kunde lika gärna gått in där i... vid stolpen. Men först andra perioden slut boys. Vi spelar riktigt bra som sagt. Håller nollan fortfarande. As simple as that helt enkelt. Oh, Barre. Oh my god. Alright. Jag var inte helt 100 på det där skottet. Jag var väldigt sen att ta tag i stolpen där. Men vi lyckades ta tag i stolpen. Precis, skottet bara plocka. All right, snygg räddning där. Det jag sa att jag var väldigt, väldigt sen med stolpen där. Så att han var väldigt nära att få in den där mellan benskydden och stolpen. Men vi lyckades täppa till där i sista sekund, vilket var väldigt, väldigt nice. Och sen fin plock därefter också. Så att vi fortsätter spela väldigt, väldigt bra, boys. Här kommer Noils. Skjuter. Bara är lite ur position där, men det blir ingenting mer med det. Oh my god, cross-crisen där. Oh, all right. Kom igen nu, boys. Nu börjar de närma sig ett mål här. Kom igen nu, Military. Vi behöver 2-0, boys. Men Philip med pucken. Philip lägger det tillbaka till Hyman. Hyman skjuter. Barre då. På returen. All right. Det var, han kunde slå in den där på volley. Kom igen nu, Philip. Kan han få pucken då? Eller är det London Knights? Bra, all right. Kom igen nu, boys, 5 minuter kvar av matchen. Kan vi hålla nollan i vår första match i den här BE Pro-serien? Kom igen, det är ett bra skott där. London Knights, det vill jag se mer av. Skär in, skjut. Försök sätta den där tvåan alltså. Han förlorat eket där, Harsh. Till Strand, skottet kommer, bara räddar. All right, jag kommer blockera nu. Jag tänker inte riskera någonting alltså. Det är 1-0 som sagt. Det är ingen säker ledning överhuvudtaget. Så att spela safe, 19 sekunder kvar. Kan vi hålla nollan i vår första match? Här kommer Harsh, över till Wedman. Bra räddning av Barre. Och så är det Barre igen, jag tror vi räddar den där cross-creasen. Kom igen, nej, ni måste ut med pucken. Kom igen, Thomas, lägg ut den bara. Flippa ut den, så jag, boys. Jag tror det här, nu har vi vunnit, boys. Kom igen, 1 sekund kvar. Där är matchen slut, vi håller nollan i vår första match. Det var inte långt ifrån att de gjorde mål alltså. Men Barreboza håller nollan i sin första match. Riktigt nice, boys. Nu hoppar vi in i nästa match. Jag tror jag kommer göra så att jag kommer simulera en match fortfarande, så att man kommer liksom fram i säsongen, boys. Så att, men väldigt, väldigt bra spel utav oss. All right, boys, då kör vi då Windsor Spitfires. De har förlorat 2 matcher, vi har vunnit en och förlorat en. Vi förlorade simuleringsmatchen, vi släppte in 3 mål. Vilket var lite synd, men det är strunt samma, vi måste simulera alltså, annars kommer vi inte komma någonstans i säsongen. Så att vi måste simulera. Vi ligger ändå på en räddningsprocent på 93,6 eller någonting. Så att det är ingen dålig räddningsprocent än så länge. Så att jag tror ändå att simuleringen inte kommer skada jättemycket räddningsprocenten, utan vi måste simulera som sagt. Här kommer Villardi skjuter, bara räddad. Nej, du får inte börja fippla på blå linjen. Här kommer Villardi igen, han har varit inne väldigt länge nu. Villardi, hitta Brown, bara räddad. Snygg räddning, Men nu Villardi, kan han få ut pucken? Skottet kommer där. Thomas, bra, ut med pucken nu, boys. Över, spelar in. Och så är skottet, det där, boys. Det där var inte långt ifrån. Okay, här kommer Spitfire, boys. Här kommer Spitfire med Smith. Skjuter, bara blockar. Eller plockar menar jag, och blockerar. All right, så 8,9 sekunder kvar, boys. Tekning i vår försvarszon. Viktig tek nu, London Knights. Kom igen nu, vinn teket. Ja, det låses och Rollo får pucken. All right, boys, så att det verkar som att vi kommer hålla nollan i vår första period igen. Vi spelar väldigt bra. Kan London Knights göra mål? Där, det kan de inte. All right. Första perioden väldigt, väldigt bra, stabilt. Några farliga lägen, men annars spelar vi bra. Så vi spelar bra. Och snabbare spel behövs för att vi ska kunna göra mål. Kom igen nu. Nu då, Jones! Tror jag det är som sätter dit den. London Knights 1-0. Det är Jones, nummer 49. Gött, boys. Gött. Mycket viktigt. Bra, Jones. Mycket bra. All right. Så London Knights leder med 1-0 igen. Det är samma som när vi spelade där förra gången. Max Jones, första målet den här turneringen. Fin backhand. Bra, Jones. Mycket bra, Jones. Med pucken. Brown kommer faktiskt fri där. Och så, skottet i mål. Han sätter dit den. Vi får släppa in vårt första mål, boys. All right, Brown. Jag vet inte helt riktigt. Jag vet inte vad försvarsspelet gjorde där. Alltså backen, han hängde inte alls med. Och sen, det där är ju... Det var den pokechecken som ställde mig lite där. För att jag trodde han skulle skjuta första gången. Så att jag var med på det liksom. Och så pokechecken gjorde att jag flyttade mig lite för mycket åt vänstra sidan, vilket gjorde att han hade höger sidan helt uppen. Så att det var ett bra avslut alltså. Det var ett bra avslut. Kom igen, Militic. Till kom. Dribbla på blå linjen. Vad gör du för något? Här kommer Playfair, om man heter. Playfair. Cross-creasen och det är mål. Jag var ju med, men vi är inte tillräckligt snabba. Och Spitfire gör 2-1. Shit, jag var ju med på den där cross-creasen. Cole Purbo gör mål. Ni såg själva, jag var med på den där cross-cruisen, man hittar hålet under armhålan. Bra avslut igen som sagt, bra avslut. Jag tyckte jag var med, alltså jag var med, men vi behöver vara lite snabbare boys. Vi behöver vara lite snabbare, kom igen nu London Knights. Sluta slarva, det här kommer bli spår. Brown lägger över den till Villardi, Villardi rädda, eller skjuter och bara rädda med. Det är inte Villardi som står. Ah, han förlorar teket. Och så är det Villardi igen, Barry är med på den där. Det är många som gör det där på Ultimate Team, vinner ticket backen. Ja, kantforwarden backar ut och kan dra en one-timer. Som tur var så sköt inte Villardi direkt där. Över, skottet kommer, var är pucken någonstans? De har den fortfarande, Spitfire, nej. Det är mitt mål. Jesus, det är mitt mål. Fan också, Jag råkade använda högerspaken. Jag trodde han skulle spela in den framför mål. Jag chansade, vilket straffar sig. Jag tar på mig det där målet. Det är mitt mål. Jag trodde han skulle spela 27an där. Det är mitt mål. Fan också. Jag får inte göra sådana slarvfel. Alltså. Jag får inte chansa. Jag får inte chansa. Spela upp den till backen. Kom igen nu. Day. Över. Vad är pucken av? Lushuk har den. Skottet kommer där. Bra räddning av Barre. Kom igen nu, håll ut nu London Knights, håll ut. Leta skottläge, får också skottet där. Vad är pucken då? Vad är pucken? Den låg framför mål, jag kunde inte blockera den. Purbo med pucken. Han sätter den också. Han sätter den. Purbo, vilken kedja det här är alltså. Melechak, Purbo och Playfair. Andra målet ikväll för Carl Purbo. Jag försökte hänga med så gott det kunde alltså, men han skjuter lågt alltså. Han skjuter lågt, det är ett väldigt, väldigt bra placerat skott. Och 4-1 till Spitfire, eller ja, Spitfires. Det är bara att ta nya tag, alltså. Sirman, och så är det, vad är pucken då? Ja men alltså det är självmål tror jag, Den här matchen går ingen bra alltså. Jesus, det är självmål av London, asså. Vad ska han hitta på? Smith, han kommer faktiskt runt, skjuter, bara räddar. Kom igen nu, Bouchard, lägger den i runden bara. Vi spelar av den här matchen nu bara, 15 sekunder kvar, vi kommer förlora. Och det var som jag sa, underskatta inte bara för att de har förlorat 2 matcher. För att de har dominerat den här matchen, och det visar också matchstatistiken. 5-1. Och ja, Cole Purbo, Lashak. Vad var han hette? Playfair eller någonting. Vilken kedja alltså, wow. Så att det är 6 sekunder kvar boys. Vi kommer att så släppt in 5 mål. Jag vet inte vilka räddningsprocent vi kommer att ha, men Spitfires vinner boys. Lite synd, men vi hoppar in i en match till boys, Alright boys, St. John Sea Dogs mot London Knights. Vi lyckades vinna mot Spitfires i simuleringen 2-1. Så att vi släppte bara in 1 mål i simuleringen. Och vi har en räddningsprocent på 89,1. Vilket inte är allt för dåligt alltså. Men deras målvakt Alex D'Orio 94,3. Alright. Och jag tror vi måste vinna den här matchen för att kunna ta oss vidare till nästa runda i Memorial Cup. Så att... det här är en viktig match boys. Kom igen nu. Här kommer Safin med pucken. Nu gäller det att vi storspelar i målet. Kom igen Safin. Spelar upp den till Salda. Bra påkset. Kom igen. Vänd. 63. Pu. Friläge. Han skjuter utanför. Han bränner det där läget. Green till Paré. Bara räddar. Pucken då. Eos Paré. Lägger upp den till backen. Technik. Och det är högklubba. Vad gör backen? Green sätter den också. Vi släpper stolpen för jag tror att han ska åka vidare. Och han skjuter. Vi räddar första skottet med returen. Slår han in. Green sätter dit den. Matt Green. Du skämtar. Där. Jag släpper stolpen när ni ser. Jag räddar inte ens. Det var backen som pokecheckade. Då tror jag faktiskt att jag hade rätt. Att han skulle fortsätta. Det var bara det att backen pokecheckade. Vilket gjorde att jag tappade positionen. Green fick tillbaka pucken och hade hela sidan öppen. Jag såg inte vad han hette. Kom igen. Bouchard. Och så är det turen. Vem är det som håller? Det är 2-0. Vem är det som håller? Oh my god. Alright, Sea Dogs. Bara kör över London Knights. Det är för mycket slarv alltså. Det är alldeles för mycket slarv. William, jag såg inte vad han heter, Poirier eller någonting. Men det är en bra första räddning. Men vem är det som... Det är ingen framför mål. Det är ingen framför mål. Oh, bra räddning av Barre. Bra räddning. Bra. Det där var en bra räddning. Det var mycket folk framför mål. Jag såg inte skottet. Men vi lyckas rädda den på benskyddet. Så det var en bra räddning. Kom igen nu. Upp med er, boys. Carbonara. Och så är det räddning av Barre. Mycket fin räddning där. Och det är powerplay till Sea Dogs. Men det där var en väldigt bra räddning. Det där var en väldigt bra räddning där. Det var en bra sidoförflyttning. Och inga returer släppta. Vad åkte han för? Interference, han hade ju pucken. What? Alright, det är boxplay boys. Jag vet inte vad domaren såg den här interference någonstans. Här kommer Salda och så returen och det är 3-0. Pang, pang, pang säger det och Sea Dogs 3-0. Aj, det... Som sagt, jag kan inte göra någonting med returerna. Våra målvakt är inte så pass bra att han ska kunna hålla returer liksom. Joe Veleno sätter det. Jag tror han har Team of the Year i Ultimate Team också. Men det är en bra räddning med returen som sagt. Vi är för dåligt ratade för att vi ska kunna ha bra retur, alltså kontroll. Jag tror vi har säkert typ 60 någonting eller 70 max. Här kommer Veleno med pucken. Veleno dumpar den. Håll stolpen. Oh, pucken studsar faktiskt framför den. Alltså. Det var ett väldigt, väldigt fint avslut. Alltså det var en cross crease. Jag var med på cross creasen, men han som sköt var väldigt smart och skjuter. Om ni tänker att jag flyttar mig åt höger, han sköt tillbaks åt det stället. Ni ser det, jag cross creasar. Han skjuter tillbaks på det stället jag stod i, vilket gör det omöjligt för mig att rädda. Men kan vi ta ett snack om våra backspel? Han vinner pucken, passar upp den till sidogspelaren som kan göra cross-creasen. Alltså, försvarsspelet är ju katastrof. Det är väldigt... Vi spelade väldigt, väldigt bra försvarsspel första matchen. Sen vet jag inte vad som hände. Sen blev det bara total kaos alltså i London Knights. Så att vi kommer förlora matchen. De vinner på grund av att de har en väldigt, väldigt bra målvakt. Och de har ett bättre lag generellt. De har ett väldigt, väldigt bra lag. De spelade ut oss. Och D'Orio som sagt håller nollan. Sjuk målvakt alltså. Men i alla fall boys, det var allt för den här videon. Draften kommer vi köra nästa video. Så ni får ha någonting och gnugga på om man säger så. Så ta ni hela videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. 100 likes som sagt hade varit riktigt nice. Och glöm inte att prenumerera om ni är nya till kanalen. Så ses vi i nästa video boys. Ha det bäst.